I hundratusentals år har vi människor bytt saker med varandra. Oavsett om det är varor eller tjänster så gör handel det möjligt att specialisera sig. Genom handel kan vi koncentrera oss på det vi är bra på, utveckla det och producera mer effektivt, vilket sparar på våra begränsade resurser. En mer effektiv produktion förbättrar samhällets totala ekonomi. Man kan tänka på specialiseringen som den globala fabriken. En mobiltelefon är ett bra exempel. Delarna i telefonen kommer från hela världen för att tillverka en bra och prisvärd produkt. Genom att använda komponenter som har producerats på både det bästa och billigaste sättet så vinner alla inblandade på affären. En del menar att global handel leder till nedläggningar och utslagning, men det är en naturlig del av vår utveckling. All handel med varor leder naturligtvis till fler transporter runt i världen, vilket har negativ effekt på miljö och klimat. Men den transporten bidrar faktiskt bara med några få procent av de globala utsläppen av växthusgaser. Dessutom utgörs allt större del av handeln av tjänster som inte kräver transporter. Det är produktionen som ger de stora koldioxidutsläppen. Därför måste vi se till att den sker där den är så effektiv och klimatvänlig som möjligt. Det kan öppenhet och handelns spridning av teknik, kunskap och idéer bidra till. Fördelarna med den globala fabriken är många, men den öppenhet som handeln bygger på utmanas ofta av krafter som försöker skydda industrier som inte är konkurrenskraftiga. Hinder för öppenhet och frihandel motverkar nyttan som den globala fabriken ger. Förutom höjda priser för konsumenter leder handelshinder till en minskad spridning av teknik, kunskap och idéer. Handelshinder är alltså som att sätta upp en mur i produktionslinjen. Och en sån slutenhet, eller protektionism, hotar den tilltro som handeln skapar mellan olika parter. En tilltro som genom alla tider bidragit till mer civiliserade och fredliga samhällen.